Antispinnsystemet har två lägen där automatläget är standard. Systemet upptäcker om det är halt och justerar bromskraften samt motorns vridmoment för att förbättra fästet mot vägbanan. Framhjulen regleras separat för att göra systemet ännu effektivare. Det finns också ett expertläge som kan kopplas in från multifunktionsdisplayen som är till för erfarna förare Motormomentet blir då kraftigare. I det här läget aktiveras bromsmomentkorrigeringen medan föraren själv behåller kontrollen över motorns vridmoment via gaspedalen. Vid hastigheter över 40 km h återgår systemet automatiskt till autoläget och ett meddelande visas på instrumentpanelen.